Under hela september pågår Bo- och samhällsexpot Vallastaden 2017 här i Linköping. Stadsplanen, som är gjord av Okidoki arkitekter, har uppmuntrat till en varierad bebyggelse med många olika byggherrar. Vallastaden och kommunen har också försökt bädda för att fler arkitekter ska bygga i egen regi och varit sina egna beställare och byggherrar. För 5 år sedan när vi vann den här tävlingen med för stadsplanen Vallastaden så var nyckeln för oss att skapa förutsättningar för små aktörer att komma in och kunna genomföra projekt. Så det har varit att få in byggande arkitekter i det här stadsdelen har varit en viktig del. Det är jätteintressant att se hur projekten och vad resultatet blir när byggande arkitekter gör sina egna projekt. För då kan man styra över kostnaderna och man kan välja vart kostnaderna ska ligga i projektet. Och det skapar ju då förutsättningar för att nya typer av detaljer, innovationer kan komma fram. Bakom oss så ser vi Omniplans projekt där Staffan Schaltner bygger i egen regi. Och det är ett projekt som är fyllt av innovationer. Till exempel så ligger ju alla installationer i bjälklaget, vilket gör att planlösningen är helt flexibel. Och det är ju en sån typ av innovation som kommer fram när arkitekten själv kan bestämma i projektet. Föreningen Byggande Arkitekter, som bildades 2015, jobbar för att fler arkitekter ska ge sig in i bostadsproduktionen och ta byggherrerollen själva. Och här i Vallastaden har de alltså fått chansen på 4 olika tomter. Ja, för det första så har man ju gjort det mesta rätt utifrån det 4-punktsprogram som vi inom föreningen Byggande Arkitekter har. Och där säger vi att det är viktigt att man har tillräckligt små fastigheter eller tomter. Att man gör detaljplanen först och delar ut marken sen så att det inte tar en otrolig tid att komma till skott. Och det tredje är att man måste tilldela marken på kvalitetskriterier. Man skulle ju önska att man kunde säga att det har kunnat innebära att vi har kunnat göra precis allting som vi själva vill ha det. Så är det naturligtvis inte. Jag tror det finns alltid en massa omständigheter som styr. Inte minst ska pengarna räcka, och det har ju varit ett slit i det här projektet som ju inte är särskilt effektivt egentligen. Men det är klart att det är alltid jag som har sista ordet när det gäller att bestämma hur det ska byggas. Och är det så att jag vill ha det på ett visst sätt så får jag betala för det. Punkt.